Morgonstund. En helt ny dag i ditt liv. Ett nytt liv mitt i livstiden. En ny dag. Vi tonar in till denna nya dag i ditt liv genom att fokusera på andetagen. Andas in och ut genom näsan med stängd mun. Slappna av i pannan. Vila dina ögonlock, blunda mjukt. Känn att du är avspänd i dina käkar. Och läpparna är mjuka. Och sjunk ner igenom dina axlar. Här och nu låter du hela din kropp vila från tå till topp. Vi andas igång den nya dagen in och ut. Hitta din andningsrytm. Sträva efter att göra din inandning lika lång som din utandning. Känner ett behagligt tempo och rytmen när andetagen dansar in och ut. Ett nytt liv i livet. En ny dag tar sin början. En ny dag att känna, förändra, förnya, förstärka, att vara ett med dig själv. Tillåt dig att vila i tanken och släpp taget om allt som inte behöver din uppmärksamhet just nu, om alla tankar som du inte behöver att tänka på här och nu. För just nu, i denna lilla morgonstund, så behöver du bara vila i tanken, i känslan och låta dina andetag, dina medvetna andetag, verka för att hjälpa dig att landa i den här stunden, i harmoni, i en kropp som är vilande i vaket tillstånd. Andas in och känn hur du expanderar i andetaget, som att du stretchar det lite grann. Och när du andas ut så aktiverar du kraften i ditt center och låter magen dras inåt och bakåt. Och sen när det är dags att andas in, så bara släpp efter. Låt syret, andetaget, välla in och genomsyra dig av kraft och harmoni. Och när du andas ut, sträck på dig lite grann. Aktivera dagskraften, den nya dagen som precis har börjat i ditt liv. En ny dag att tänka, att känna, att vara del av allt som är. En ny dag för dig att ta i dina händer. Andas in en hoppfull känsla och en tillåtande känsla att göra precis det som känns rätt för dig. I denna stund och framåt genom hela dagen. Du är din egen livsmästare. Det är du som håller magin i din hand. Så här och nu, väck ett inre leende. Andas in hoppets energi. Andas ut och släpp taget om allt som du inte behöver tänka på, bekymra dig om eller stressa kring. Just nu är du fri.
fri att leva, känna, agera och ta den här dagen och lev nu. Andas in, andas ut och låt dagen börja. Namaste.